Säkerhetsbolaget Verisure kommer till Stockholmsbörsen nästa onsdag den 8 oktober och det är dags för en börslunch noteringsspecial där vi funderar på om aktien är ett säkert kort att teckna eller en säker kort. Och med mig för att bringa lite klarhet i detta har jag 3 mycket välinitierade herrar i form av Carl-Johan Lagercrantz, kreditförvaltare på Atlantfonder. Bredvid mig Carl-Henrik Söderberg, marknadsstrateg på Ålandsbanken och EFNs analytiker. Kanske idag borde det heta Carl Martin Blomgren, men Martin Blomgren. Carl, kan du börja med några initiala tankar kring Verisures notering? Att det är väldigt kul tycker jag att det kommer ett så pass stort bolag till Stockholmsbörsen. Vi har ändå saknat dem och många av de här ska man säga, kvalitativa aktierna har ju kanske sökt sig till andra börser för att det kanske är en bättre värdering eller så. Så att spontant tycker jag det är väldigt kul att de kommer och att de bockar ju av många av de här attraktiva attributen som man gärna ser i aktier. Så att vissa pratar om värderingen, att den är väldigt hög och det är det väl, men den kanske är det med rätt också. Vad tankar från dig, Carl-Johan? Nej, men samma sak där. Det är kul att de kommer till börsen. Vi har följt dem länge på kreditsidan så att, och tycker att det är ett väldigt fint bolag. Så att det ska bli roligt att följa. Martin? Jag håller med. Det är jättekul att de kommer till just till Stockholmsbörsen och det är blir en ordentlig pjäs med nästan 150 miljarder börsvärde. Eller kommer tillbaka får man säga då. De var ju här en gång i tiden. Och innan avknoppningen från Securitas. Och Securitas har ju ungefär halva det här börsvärdet nu bara. Så att det är en ordentlig steg som kommer in. Vad tycker man om att de har ett täckningsspann då på mellan 12,25 till 13,50 euro? Vi kommer tillbaka till eurofrågan, men just spannet. Ja, man har sett värre. Så det tycker jag inte var så där mycket att reagera på faktiskt. Nej. Okay. Jag söker lite, men vi lämnar det där. Ja. Ska vi då gå tillbaka till den vanliga frågan. Vad gör bolaget och vad tjänar man pengar på? Ja, men Hemlarm. Jag är själv kund och beprövad sådan i 12 års tid. Så att du ska mer se det som en försäkring än att du köper en produkt. Utan du köper ett extra skydd i ditt hem. Och för det betalar en månadsavgift som är... Du behöver inte ge avkall på så jättemycket annat i din konsumtion för att betala det. Utan det är en skön trygghet. Tankar för mig? Nej, men att det verkar vara ett väldigt trevligt sätt att tjäna pengar på med de här väldigt, liksom, jag tror det är 90% av omsättningen som är återkommande intäkter till exempel och de tickar på och så kan man dels ha ju startavgifter och sen installationsintäkter som man kan få och de är ju duktiga på att hitta på olika tjänster kring det här liksom hemlarmserbjudandet. Man vill väl skapa på något sätt en digital säkerhetsplattform lite grann, inte bara vara ett traditionellt hemlarm så att, nej men återigen, det finns ju många intressanta variabler här och en tydlig tillväxtstory både historiskt och även framåt. Så. 90% återkommande intäkter. Ja, jag är inte kund hos Verisure utan hos en konkurrent, men jag har nog varit kund i 15 år där, så jag är väl en sån här snittkund då, för det är ungefär 15 år som kunderna är kvar. Och det som är lite speciellt är ju att de utnyttjar kassaflödet de får till att investera väldigt mycket i tillväxt, pumpa in i nya marknader och i offensiv försäljning. Och det är väl där en del kritik har funnits då, att de är kanske väl offensiva en del säljare, men ur aktiemarknadsperspektiv så vill man ju se tillväxt och då är den här försäljningen faktiskt någonting bra, även om de har 5,8 miljoner kunder. Det är klart att en del inte kommer vara nöjda, men jag ser det mest som brus faktiskt. Jag tyckte det var fascinerande när jag läste prospektet att man har lyckats växa installationerna som blir viktigt då för att sen växa de återkommande intäkterna. Det är bara 2 år som man inte har vuxit dem och det är 2012 och 2003. I övrigt så har de vuxit dem med 7% de senaste 5 åren och över 10% de senaste 10 åren. Så att, man lyckas ju ganska bra med att bygga på basen hela tiden. Ja, man bygger på basen och sen höjer man priserna lite varje år så att det blir också en intäktstillväxt som har legat mellan 10 och 15%. Otroligt konsekvent jämfört med de flesta andra bolag. Och så har man kunnat påvisa någon typ av liksom konjunkturokänslig verksamhet. Att även år med kriser, när BNP backar mycket till exempel, så har man ändå kunnat takta på med sina 7, 8, 10%. Så det är imponerande. Precis, det här var 2012 och 2023 då. Så att, inte under covid-åren som man ändå kanske hade kunnat tro. Man satt och vaktade sitt hem. Men och just deras innovationsförmåga också, nya produkter och man kommer alltid på nya saker man vill
skydda liksom, och vattenläckage och allt vad det kan vara. Jag hade en person i min närhet en gång som sa att det här med hemlarm, det är bara att du betalar för den här stickern som är utanför för att då tjuvar inte ska ta sig in. Men också kan det vara, men om det innebär att man inte får inbrott, att de går in till grannen istället, vilket är tråkigt för dem då, så är det ändå värt någonting. Det är ett bolag som har varit aktiva på företagsobligationsmarknaden ganska länge. Vad är det man har tyckt om där, om det nu är så att Verisure är en darling? Alltså det är väldigt speciellt. För Verisure skulle jag säga, jag tror att hela high yield-marknaden har alltså hatkärlek till bolaget. Okay. För att det är som sagt ett superfint bolag och de kan hantera väldigt mycket skuld. Vilket de verkligen har nyttjat. Du hade ett exempel i 2021, så hade vi ultralåga basräntor, det var ju negativa räntor på många sätt. Då gör man en jätterunda och tar in 4,5 miljarder euro i obligationer och lån och delar ut 1,7 miljarder till ägarna. Det ska du ju inte kunna göra med ett bolag som är ratat. Då var vi någonstans i CCC B- spacet. På den nivån av rating, då ska det vara så här, då ska ni investerare nästan vara oroliga att de ska få sina ränteutbetalningar. Men de lyckas alltså göra den och på väldigt så här, attraktiva nivåer. Trots att de hade den ratingen så kunde de ändå emittera bonds på liksom 200 punkter lägre än vad motsvarande bolag kan göra på den ratingen. Så att de har en väldigt, väldigt styrka i marknaden på det sättet. Vad tycker man då om att de tar in pengar för att dela ut pengar? Nej, alltså, det är avskyvärt. Man vill inte det. Det är det värsta sättet att låna ut pengar till någon som ska dela ut det till ägaren. Men just i och med att det är så liksom, stark affärsmodell och starkt bolag så bara svälja stoltheten och göra det. Men hur ser man på tillväxten då? Aktiemarknaden vill ju gärna se tillväxt från kreditmarknaden. Kanske man skulle säga att man inte var fullt så offensiv då, eftersom det äter ganska mycket kassaflöde. Eller hur balanserar man den synen liksom på tillväxt kontra stabilitet från ert perspektiv? Nej, men från vårt perspektiv har man ändå sett att det har liksom funkat på den här liksom höga ageringen. På den här tiden då var det som, jag tror leverage var 7 gånger. Okay. Nu är vi nere på 4,5. Ja. Så att man har ju alltid sett att, liksom, att de betar ner skuld väldigt snabbt. Så att man har alltid varit trygg i det, just i och med att du har så stabil business. Liksom. Och då är det okej även med ganska höga goodwill-poster. Jag kollar lite i prospektet så såg man att de ändå varit ganska höga. Man har gjort förvärv och ja, exakt. Men det kanske man är okej med också. Ja. Nej, men som sagt, de har alltid levererat. Så att, det är inget man har legat sömnlös över som kreditinvesterare, trots ratingen. Liksom. Det låter ju nästan som att man kan känna sig lite mer trygg som också aktieinvesterare då med det du säger. Alltså nu, det som skrämmer en när man tittar på det här bolaget tycker jag lite grann är just skuldsättningen och hur den har varit, även om man nu har betat av den. Jag tänker vi kommer in på det mer sen, men någon tankar där? Nej, men verkligen. Det är som sagt, den här manövern nu kommer ju sätta bolaget i en helt ny sits som vi kommer komma in på senare. Men det kommer ju se mycket bättre ut och stabilare som skuldmässigt. Jag tänker att vi ska prata lite om historiken. Låt oss börja med att lyssna på hur Verisures vd Austin Lally själv beskriver bolagets resa senaste åren. We've been on this journey for a long time. You know, we sold our first alarm system in Sweden 35 years ago, actually, and I've been CEO now for more than 11 years. It's been a strong decade of growth. We've tripled our portfolio. We've almost quadrupled our revenues. We've quintupled our profitability over that decade. And we've now got to a point where we think it's the right time to go to public markets. Rätt tid att då notera sig. Bolaget var tidigare en del av Securitas som du sa. Vad mer har hänt i Verisures historik? Ja, men de har blivit väldigt, väldigt mycket större. De har gått in på nya marknader. Nu har de en portfölj som är dels Norden och vad kallar de det? Iberico eller Iberia-länderna som är mogna eller semi-mogna. En del andra länder i Europa och sen så är de då inne i Latinamerika som är mer växande. Så att de har ju förhoppningsvis då möjligheten att liksom ta kassaflöde från de mogna marknaderna med hög lönsamhet och fortsätta pumpa in i tillväxt. För att den här tillväxtresan som han pratar om de ska försvara värderingen så måste den fortsätta. Det är inte så att man vill ju inte säga att det planar ut här för då är värderingen kanske lite i överkant.
Man var ett eget bolag mellan 2006 till 2008 innan man då blev uppköpt av EQT som sedan sålde det till Hellman Friedman och Bain då 2011. Och sen så köpte väl Hellman Fried ut från Bain med några andra. Enligt vad jag har hört på Rish, så, som vi brukar kalla vår sentimentsindikator, så har man ju försökt sälja det här på stan först. Några tankar från dig, Karl-Henrik, första kring det? Att man ska in på börsen nu? Att man ska in på börsen nu, att man inte lyckas sälja det i andra former. Ja, det är en bra fråga, men varför man vill in på börsen nu tror jag att man har väl helt enkelt letat efter ett tillfälle. Vi har haft en marknad som har varit osäker. Det har varit allt från covid till inflation och höga räntor och oro kring konjunktur. Och nu känns det som att vi har en IPO-våg som är rätt stark och rätt het, om inte minst i USA. Så att jag tror att man tycker att det är av förklarliga skäl en rätt bra timing att gå in på marknaden nu. Mm. Några tankar från dig? Nej, men jag tvivlar lite på ryktet där faktiskt. Det får man göra. Det kan ju också varit en person som har sagt det här och som inte har något på fötterna. Nej, men Under influence. jag tror att jag tror liksom, man vill se ett skifte. Just i och med att du ändå ser Hellman och Friedman stå kvar med hela sin post. Och att du har liksom, härifrån kan de skapa aktievärde. Som sagt, jag tror totalt har de plockat ut 3 miljarder euro ur Verisure i utdelningar. Hur mycket har de plockat in under den här perioden? Ja, bra fråga. Jag har inte sett. Men det är säkert en skaplig del också. Men, så att jag tror att man vill se ett skifte från att gå från den här jättehöga skuldsättningen till att liksom få en riktigt snygg balansräkning och därifrån som skapar aktievärde. Och sen på sikt kanske de kommer börja sälja aktier, men jag tror det är långt fram. Jag tänker så här, man tar in 34 miljarder. Hela erbjudandet är väl typ 35 miljarder, så det är en del befintliga aktier som säljs. Man ska ju då få ner skulden med pengarna, men det är också så här, det är en dyr notering. Jag tror man betalar någonstans över 1,2 miljarder och det utgör då 3,6% av erbjudandet totalt. Ja, det sticker ut. Ja, det är nota. Det är många som ska dela på den också. Och en hel del banker runt om i Europa, även nere i Spanien, där de är stora hos konsumenter. Så jag gissar att de gärna vill ha en spridning även utanför Sverige där det finns konsumenter som känner till varumärket. Som kanske är en del i att det är så många som är med på det. Men visst, det är en stor summa. På tal om utanför Sverige så tror jag att Gabriel då från vårt kontrollrum har några frågor som rör det. Nyfiken på samma dynamik som Martin beskrev utanför Sverige. Man gör noteringen i euro. Vad tycker panelen om det? Blir det en försvårande faktor för svenska allmänheten att köpa aktier? Kul att ha med Gabriel när det ser ut också som man sitter och gör sig redo för Formel 1. Det gillar jag, tror jag. Men till Gabriels fråga då, i euron. Du får börja. Men jag tror det kanske har att göra med att dels det finns ett väldigt stort utbrett internationellt intresse för den här IPO. Det ska man komma ihåg, och i ägarledet så är det många internationella investerare. Så att det skulle jag väl gissa är varför man tycker att det känns bra att då göra det i euro. Och så frågan på det här med svenska småsparare. Det är klart att courtaget blir lite högre. Du får en växlingsavgift till exempel, så det blir lite på marginalen lite dyrare att köpa den här aktien. Så jag vet inte om det kommer störa den långsiktiga bilden. Men det är klart att det var lite överraskande i alla fall att de valde att göra så här. Reflektioner från er två? Ja, men om man tar småsparhatten så är det väl ingen fördel, för att det kommer bli lite dyrare när man säljer. Inte de som får täckning då, som jag förstår det, men om man sen ska sälja aktierna så får man ju lite valuta på slag. Så bra för Nordnet och Avanza kan man ju tycka då, men annars, nej, det är ju ingen fördel för småspararna, men är man långsiktig så är det ju liksom en liten del och ska väl förhoppningsvis avkastningen överstiga det flera gånger om. Hur har det varit med obligationerna? I vilken valuta har de handlats? De flesta som är utestående är euro och sen finns det några i SEK. Men jag tror på samma sätt att du har så stora intressen från utlandet i det här, så att det var naturligt att göra euro. Det kanske var en förutsättning för att de skulle hamna i Stockholm också. Ja, det är faktiskt väldigt rimligt. Vi har ju ett segment i våra noteringsprogram som kallas Den hjälpande handen. Den består av 5 parametrar, eller som vi kan kalla det då 5 fingrar. Det är den finansiella ställningen, det är ägare, ledning, värdering, tillväxt och lönsamhet och hört på Rish. Vi brukar be vår panel att helt enkelt betygsätta de här olika fingrarna från 1 till 5, där 5 är det
bästa och ni ska såklart få göra samma sak. Jag tycker vi börjar nerifrån. Jag tycker vi börjar med balansräkningen eftersom att det ändå kanske är elefanten i rummet eller det som tynger den här noteringen. Martin, dina tankar om balansräkningen? Ja, men det är en hög skuld när de går till börsen nu, men det är det de ska justera med pengarna de får in. Det mesta av den. En del ska väl gå till ett potentiellt förvärv i Mexiko, men det mesta kommer väl gå till skulderna. Och då ska de vara ner på 3,0 i nettoskuldsättning och de vill fortsätta ner. Det är fortfarande högt, men alltså den här tillväxten de har och kassaflödet de kan släppa på om de bromsar tillväxten gör ju att det sticker ju inte ut så otroligt mycket. Men jag får sätta en 3 där då. En 3? En 3 efter att de har... Efter att de har, ja. Det är samma siffror som de landar på. Ja, 3,0. Vi såg en bild på skulden också i hur den har fint men sakta men säkert betats neråt. Dina tankar kring skulden, Carl-Johan? Nej, men jag tycker att det är... som sagt, de har ju visat gång på gång att de kan ju liksom minska skuldsättningen och göra det i en ganska rask takt. Givet att man kommer ner på 3 gånger nu så tror jag att sett över tid så tror jag det kommer liksom komma ner mot 2,5 och det är kanske där någonstans det ska ligga och det ska jag säga också, bara givet den här IPO nu så kommer de ju som få så pass mycket bättre kreditnyckeltal att de får höjda betyg. Okay. Alltså så från B+ så borde de väl hamna någonstans mellan BB och BB+. Borde betyda lägre finansieringskostnader för. Ja, mycket lägre finansieringskostnad och lägre skuld. Så att det ser bra ut. Så att, jag ger en 4. En 4 från dig. Vad Henrik? Nej, men en 3 känns för rimligt med samma argumentation egentligen som de två. Det känns lite att du sätter en 4. Ja, det här är oroväckande när en kreditförvaltare sitter och gör sig för en balansräkning. Det känns bra. Hade du satt en 1 här? Jag börjat fundera på. Men det är inget ovanligt med ett private equity-ägt bolag att de har hög skuldsättning. Det är väl halva de gör nu är inget konstigt. Så. Nej. Ska vi gå vidare och prata om ägare och ledning? Vi kan ju se på första bilden av hur ägarskapet ser ut just nu. Det är Hellman Friedman som är absolut största ägaren. Sen så har vi några andra mindre i den också. Bland annat då Alba och GIC. Hur går dina tankar, Carl-Johan, kring det här? Och så vill jag även att du ska recensera att man tar in pengar och delar ut pengar. För det måste väl ändå gå in i ägarskapet och ledningen det här? Ja, men absolut. Men det är ju historia från och med nu. Det här kommer vi inte kunna göra fortsättningsvis, utan det är ju bara ett privat bolag. Så att jag tycker att Hellman Friedman har gjort det här väldigt bra. Hela den här resan. Och ser det som ett jättestyrketecken att de inte säljer en aktie i IPO:n. Just det kan vara värt att nämna att det är det du säger. Exakt. Nej, men så att baserat på det så vill jag nog ge en... Samtidigt så det är en private equity sponsor och det är ingen ägare. Exakt. Så det får bli en 3 där. Då. En 3 där. Karl-Henrik, jag hör lite hummande. Ja, men jag börjar väl med att sätta en 4 då, kanske givet historik, givet det tydliga budskapet att man ändå ska vara fortsatt långsiktiga. Sen hur långsiktiga får vi se, men det är ingen tydlig exit-strategi det här med IPO:en ändå och även bolagets ledning. Spontant av det vi har att titta på historiskt så känns det bra, men nu är det en publik miljö och det är lite annat, men jag tycker ändå att det känns bra. En 4 kan jag stå bakom. En 4 står du bakom. Martin? Ja, men det är väl någonstans där mitt mellan också, 3 eller 4. Det finns ju en lång historik. Sen känner inte jag till den här ledningen eller styrelsen speciellt väl eftersom de inte har varit noterade. Så att, men han har ju varit länge vdn och som sagt de är kvar. De säljer väl lite om övertilldelningsoptionen går i spel tror jag, men annars så är de ju kvar. Så att, det blir en 4 då. Fria hela. Ja, det är bra. Ni har exakt samma poäng hittills. Vi får se om det fortsätter. Vi går vidare och pratar om tillväxt och lönsamhet, tänker jag. Vi ska kika på en bild först som visar att man växt de återkommande intäkterna väldigt bra och att kunderna är väldigt lojala, vill jag se sen. Där har vi då double digit growth. Nu har jag helt tappat vad det heter på svenska. Tillväxt som är dubbelsiffrig. Tvåsiffrig tillväxt. Och sen så då väldigt låg. Hur uttalade du det här, Martin? Attrition rate, va? Attrition. Och det är väl churn eller då bortfall av kunder? Bortfall av kunder som är väldigt, det är väldigt lågt jämfört med konkurrenter och det är lågt jämfört med liknande branscher också då, som telekom och sådär. Ja, vi hörde ju några exempel härifrån er själva. Jag tänkte att vi ska lyssna på hur Austin Lally, vd, beskriver själv hur de lyckas behålla så många kunder.
we're not a generic reseller of other people's solutions. So that's one big element. The second element is really focusing on the quality of the customer intake. We try and do a good job on customer service, but the most important part of the attrition topic is the quality of the intake. That means making sure that the customer understands what they're buying before they buy. Kunderna borde förstå vad de köper innan de köper det, och det resulterar i nöjda kunder. Plus då att installationen kostar en del, så att du får lite stickor där. Men hur ska vi då prata om tillväxten och lönsamheten? Martin, du får börja den här gången. Ja, men alltså, de här staplarna vi såg innan, den här pamflöjtsliknande uppgången där varje år är lite högre än det tidigare, är ju precis det man vill se på börsen. Så det är ett stort plus. Och sen när det kommer till lönsamheten så är den ju hög, 25% nästan på ebit-marginalen. Justerad. Justerad, ja. Precis, här är det viktigt att det är justerat. För att på sista raden ser det ju inte så vackert ut egentligen då, men det handlar också om att de pumpar in pengar, kassaflöde, och att det finns massa avskrivningskostnader för tillväxten. Så att om man ändå väljer att säga att vi köper det här, att det är justerat, då är ju lönsamheten också kanon. Så att det hade varit en 5 om det inte var justerat, men det blir en 4 då. En 4. Carl-Johan? Nej, men jag bara som sagt beprövat själv och tycker att det är ju en otrolig stickiness i det. Jag har själv försökt byta ut dem, det går inte. Men ändå men de hanterar väldigt bra. Så ringer de upp, är trevliga, kommer med förslag. Så man känner sig som en vinnare även fast jag liksom har betalat den här summan varje månad då i 12 år. Men så jag tycker de gör det otroligt. Och jag tror du har återbetalningstid på 3,5 år på produkterna. Liksom. Och som vi var inne på, alltså, småföretag har ju dem i 12 år och privata hushåll 15. Liksom. Så att, det är en otrolig resa. Så? 4. Varför blir det inte en 5? Det lät ändå väldigt bra här nu. Jag vet inte, det är kreditinvesterare. Jag får gå för positivt. Finns inga 5 på din skala. Exakt. Men 5 kommer nu från mig då. Okej, vad bra. Då har vi en i alla fall. Så ni sticker ut lite från varandra också. Men motivera varför det blir en 5. Men jag tycker ändå att liksom, givet den här stabiliteten år över år, att kunna växa på det här sättet med den här tydliga skalbarheten som också finns, och du pratar om stickiness och allt där, så tycker jag att de har verkligen bevisat sig att det finns en affärsmodell som ändå borgar för att man ska kunna fortsätta och ta marknadsandelar och kunna växa organiskt, kanske också via förvärv längre fram. Men så jag tycker ändå, visst, det är inte Nvidia-tal i tillväxten, men givet vad det är för affärsmodell och hur pass stabilt det ändå är, så tycker jag att de förtjänar en 5. Och nästa finger då, så har vi värderingen. Var landar den och vad tycker du om den, Martin? Det är lite snårigt med den här justeringen då, men om man tar EV/EBIT på den justerade vinsten 12 månader tillbaka, så hamnar han på strax över 20-21 tror jag det hamnar på. Så det är ju högt, men det ska vara högt, och det är en multipel på en historisk vinst, och vi såg det har sett ut de senaste 10 åren. Kan man anta att det ser ut nästan lika bra i alla fall 5-10 år framåt, så kommer man växa in i det där hyfsat snabbt tycker jag. Så att värderingen en 3, alltså det hade varit kanon om det var billigare ju. När man går in. Men så känner man väl alltid kring mycket saker. Så det får bli en 3. Det är dyrt, men det är motiverat dyrt. Ja. Och Karl-Henrik, värderingen? Men jag tycker väl också att den är rimligt värderad. Alltså man kan inte säga att det är det dubbelt så dyrt som Securitas och att det är för dyrt då. För det blir lite som att jämföra äpplen och päron. Liksom, äpplen och päron. Så det är väl rimligt givet återigen de här attraktiva attributen som vi var inne på. Och tittar man liksom inte se inom samma nisch, men ändå bolag med sådana typer av kvaliteter, så är det väl ungefär där man ligger rent värderingsmässigt. Så jag tycker ändå att det är en fullt fair värdering, och det var ju snack om en högre värdering förut. Det känns som att den liksom har kommit ner lite grann, och man kanske vill få en bra start på det här aktieäventyret också från bolagets håll. Det låter också klokt av dem. Det låter som att du är på väg mot en 3 också. Ja, en 3. En 3. Vad tycker du om värderingen? Nej, men jag kommer tillbaka till den här tryggheten i att du har Helmar Friedman som inte säljer aktier i det. Vilket jag tycker att hade det varit en private equity-spelare som skulle sälja ut ett bolag på börsen eller sälja stora delar av sitt innehav, då hade man försökt stretcha det mycket högre. Jag tror man sätter det på en rätt schysst värdering härifrån sett, så att jag tycker att värderingen ser bra ut. Och jag sätter en 4.
En 4. Du sticker ut här Ja, med en extra. Om man skulle vilja vara elak så skulle man ju kunna säga att de sätter den på den här värderingen för att sen kunna få ett upplyft och sen kunna sälja aktier. Ja, men det skadar ju inte de som går in nu ändå om det blir ett högre pris sen. Så att, det kan man väl köpa så fall. Ja, då så. Och de kommer säkert sälja i omgångar sen eftersom de har så mycket att sälja. Så att det ska man väl hålla koll på längre fram då när lockupen går ut. Så där kan det ju komma lite placings. Just det. Vad är det 180 dagar? Har jag läst? Ja, 180 på en del av ägarna och 360 på en del. Om vi ska gå tillbaka till sentimentsindikatorn som vi hade lite blandade åsikter om innan, så ska vi nu värdera och sätta ett poäng på det. Hört på Rish kallar vi det för. Hur het är den här noteringen, Karl-Henrik? Men då skulle jag nog säga att vi är uppe och snuddar på en 5. Givet det här noteringsklimatet vi har just nu och att vi har haft några lyckade IPO även i Sverige nu på slutet. Så men jag skulle nog säga att rent hur hett det är, så jag tror till och med att det snackas på Rish om det här ganska mycket. Jag säger en 5. En 5. Jag summerar dit till 20 av 25. Ganska högt. Carl-Johan? Inte så mycket på Rish, mer på Bullen. Men, men jag tycker det här är superhett. Alltså, det är ett bolag jag har följt länge och typ ett av de finaste jag har sett i liksom, kreditvärlden, enligt mig. Så att jag tror den här blir svinbra. Så en 5 från dig också? Ja. Då summerar jag ditt också till 20. Förutsatt att jag räknar det här rätt. Ibland så lyckas jag ställa till det för mig själv. Men det låter onekligen lovande. Martin? Ja, men jag tror också det. De har ju en del ankarinvesteringar som redan har tagit en del av boken då, och sen så vad jag har hört så gick det ganska snabbt att fylla resten. Så att det här kommer att bli en lyckad notering, så att säga något annat. Så att också en 5. Du landar på 19, så du var lite poäng lägre. Ja. Men okej, hur ska vi då sammanfatta det här med några korta meningar? Är det värt att teckna aktien helt enkelt? Martin, du får börja. Jag tycker det är värt att teckna. Ja. Jag tror att den kommer att gå upp initialt, men jag tror också att det är en långsiktigt bra investering. Men det bygger ju på att den här tillväxtresan fortsätter, ska man ju ha med sig. Men det tror jag den gör. Och ni har ju redan tecknat, har du avslöjat. Så att, är den värd att teckna? Ja, den är absolut värd att teckna och vi på Atlant tecknar. Ja. Karl-Henrik? Men långsiktigt tror jag ändå att det är en aktie som kan vara värd att äga, så är det absolut. Så att samtliga 3 i vår panel tycker att Verisure är värd att teckna. Vi säger stort tack till er som tittat och ser fram emot att se när de noteras. Tack! Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.